Välkomna alltså ska ni vara till uppdrag 9 av Red Flag 95-3. Och det här är alltså det näst sista uppdraget i kampanjen. Och sen så kommer vi flyga ett till nästa vecka. Och sen så kommer vi ta lite ledighet fram tills dess att vi börjar med Eriks kampanj efter årsskiftet, vill jag minnas att vi hade bestämt det. Fiendens logistik är i fullständigt upplösningstillstånd. Förband vid fronten får inte den ammunition och bränsle eller ens mat de behöver för att fortsätta utföra operationer. Vårt anfall mot fiendens logistik har gett önskat resultat på den punkten. Fienden har därför beslutat sig för att försöka föra in material till frontförbanden under natten. Vi tillät en mindre styrka att komma igenom igår natt och det har betalat av sig. Fienden kommer idag försöka föra in en mycket stor konvoj av lastbilar och pansarfordon. Allt tillgängligt flyg kommer att avdelas för att anfalla fiendens logistik. Det kommer inte finnas någon tid att anfalla med styrda vapen utan vi kommer att anfalla med dumma vapen, raketer, bomber och automatkanoner. Vi kommer anfalla fienden när de passerar ett bergspass och det är mycket viktigt att alla flygplan är på plats i tid. Time on target är 23:34. Det vill säga vi har 34 minuter på oss att ta oss till målet och egentligen så räknas att komma för tidigt också. Så länge ni är på plats innan time on target så är allt väl. En minut innan kommer en B-52 att fälla lysbomber i området för att lysa upp målet. Vi förväntar oss ett målfönster på ungefär 5 minuter. När lysbomberna slutar falla ska alla flygplan återvända till basen innan fientligt jaktflyg hinner svara. Klockan är vid start 23:00 och det är lätt molnighet men det är också mycket mörkt. Enfield, ni har 4 stycken attackraketkapslar, en bränsletank och motmedelskapsel. Dodge har jaktrobotar och 8 attackraketkapslar. Springfield, ni har en bränsletank och 2 Akan-kapslar vardera. Colt, ni har Snake Eyes, så ni är bäst lämpade att flyga in lågt längs med vägen och bara fälla alla i ett svep. Ni har även 2 målkapslar för att hjälpa er med navigationen i mörker. Och ni har också en bränsletank. Uzi, ni har 4 stycken hydra raketkapslar och 2 stycken jaktrobotar. Samt en bränsletank. Kartan ser ni här. Det är inte en allt för lång flygning utan vi kommer att flyga till det här bergspasset och där vänta på fienden. Jag skulle rekommendera att man håller sig på över den här slätten om man kommer för tidigt och då ligger det väntläge till dess att man börjar se lysbomberna falla. Radiokanalerna, de är förprogrammerade för flygteknikerna inför start. Kontrollera gärna dessa. Viggenplanen för 250 så ska det nu räcka att trycka på specialknapp 2 för att komma in på 250. Så ni behöver inte ställa in det manuellt längre. Men dubbelkolla det. Jag har visserligen kollat det. Det fungerade för mig, men kolla det. Hotbilden är inte förändrad. Fienden fortsätter att avdela material i kategori B och C till den här fronten. Vi misstänker att man just nu förstärker med valda förband av kategori A. Stormakten använder främst uppdaterade versioner av gammal materiell. Fienden förväntas få stöd av stridsledningsflygplan. Hotbild. Här har vi då de flygplan som Opfor använder. Vilket är Skyhawk, F5, Mirage och Vipers. Vi förväntar oss idag att fienden kommer att skicka upp antingen Mirage eller Tigers. Alla piloter som är i målområdet vid korrekt tid får en poäng. Och alla piloter som överlever uppdraget får en poäng. Regler. Ni får inte flyga inom containern. Det är ett flygförbudszon och ni får på inga villkor flyga inom området. Det är ett federalt brott.
Ni får inte flyga lågt över området som kallas farmen på kartan. Låga överflygningar leder till klagomål från ägaren och området är fyllt av simulerade manpads. Om ert flygplan bär på skarpa vapen får ni enbart taxa på Gulf Rivetments på Nellis. Ni får enbart landa på Nellis eller Lincoln såvida inte nödläge föreligger. Flygstridsledare bestämmer vart ni landar i händelse av nödläge. Ni får inte fälla bränsletankar eller annan last. Nedskräpning är ett brott i delstaten Nevada och vi kan inte kontrollera vart saker landar om ni fäller dem hitåt och ditåt. Enda undantaget är en nödsituation och då måste tillstånd ges av flygledningen som idag är Mother. Ni får inte ändra på flygplanens beväpning såvida inte annat anges och idag anges inte någonting annat. Brott mot dessa regler undantaget farmen bestraffas med poängavdrag. Anledningen till detta är att farmen tenderar att säga emot själv och skapa sitt eget lilla poängavdrag om man flyger däröver. Poängbedömning, ja, lite formalia här. Och ni tävlar då alltså med en av Eriks eminenta koppar om ni har glömt bort vad priset är. Jag öppnar nu fältet för frågor. Hej på 1-2-5. Shooter taxar. Dodge flight taxar till startbanan. Lucy flight there. Då drar vi iväg. Spray for flight, taxa bana 03 höger. Visuellt på facklor. Trean går in. En fillett bryter in mot målet. Dodge flight påbörjar anfall norrifrån. Säg fel, one på bekämpning. Absolut, det var söderifrån för oss. Bra träffar.
Roger, anfaller luftvärnskanoner. För fight med en radio 24 har lagt av. Jag går mot breakpoint 4. Sure har bedömt 39 raketer kvar. Egen bränslestatus runt 6000, så jag har lite playtime för att fortsätta. Det är egentligen 2 raketer kvar. Det finns lite bepansrade mål kvar i den sista kolumnen där som kräver lite mera kaboodle. Jag ska se om jag kan få iväg mina sista raketer här. Yes, jag har fått ut 2 raketer, sjur på väg mot bryter 2. Trean går in mot den sista kolumnen också. Ja, 4 är Winchester med raketer och ligger hemma. Dodge 1, send round på väg ut. Trea, Winchester. 2-5-0, då börjar jag fråga som. Det blir jättebra tjurer. Se upp för Strike EL som körs på Toka. Jag fattar inte, jag tror jag ser dem klockan 12. De borde vara på okej alltså. Nellys Traffic, Colt går till brytpunkt 1 och kurva där. Kan göra en tajtare kurva och köra direkt till banan. Nels Traffic Enfield börjar av. Traffic shooter är av banan. Nellys Air Traffic,